Nu ska vi se här. Nu ska vi göra ett litet hopp. Men inte så långt egentligen. Därför att vi ska ut i Östersjön. Och vi ska få hjälp av först en forskare, Sara Backlund här. Eller forskare, hon är kommunikationschef. Men hon arbetar på ett forskningsinstitut som heter Interaktiva institutet. Hon har seglat hit. Ta med den här då. Ja. Tack för vår text idag. Jag faller frysen här framme. Precis, du får ta den här. Så, gick det bra med experimentet? Ja, du kan ställa. Jag är ju vegetarian, tänkte jag. Men sen kom jag på att jag var inte det sen ett år tillbaka. Så det var ju bra. Vi kanske har varnat känsliga. Hör du, ställ dig här framme med mig. Ska du få berätta. Vi behöver kanske titta på med den här. Det är ganska varmt här i tältet. Ja, det är ganska varmt. Mm. Det var ju så här att jag bad ju alla forskarna här att ta med sig någonting och visa. Och Gunnar tog med sig salt och Mats tog med sig bröd och Mikael tog med sig stolen. Jag anar ju vad det här kommer att handla. Ja, och du har ju inte gjort som jag har bett dig. Nej. Jag har inte det. Nej, eller du försökte. Som jag försökte. Ja, jag har verkligen försökt. Varför jag är här idag, jag jobbar som sagt som kommunikationschef på Interactive Institute. Och vi har precis satt igång ett jättespännande projekt som heter Ocean Search. Där vi knyter samman segelbåtar, berättande, sensorer, sociala medier för att berätta historien om våra hav som inte mår särskilt bra idag. Och då när det var dags för Almedalsveckan och jag fick chansen att faktiskt sätta ett litet sensorpaket på en vanlig privat segelbåt och segla hit, tänkte jag självklart, det ska man ju göra. Fast när det var lite dåliga väderutsikter. När man jobbar i ett sånt här projekt. Och den sensorn, det var alltså en sensor som hade suttit på huvudet på en säl. Så den kom skeppad från, eller budad från Skottland. Den dök upp 2 timmar innan jag skulle segla av. Och du, den här sensorn, du får beskriva den lite. Hur stor? Ja, jag blev väldigt förvånad när jag såg den. För det var ju en stor klump. Och denna stackars säl har ju alltså simmat runt med den här. Så den var en stor rektangulär klump. Väger kanske 1 kilo. Men du, vad mätte den? Alltså, sensor säger du. Men vad... Just den här, våran riktiga forskningsbåt då, som kommer att segla OF Ocean Race imorgon kommer den att starta. Den har ju ett riktigt sensorpaket, så den mäter ju väldigt mycket saker. Salthalt, pH-värde, oljepartiklar, alla typer av väderdata såklart. Prototyp nummer 2 kommer dessutom att mäta plastpartiklar och algblomning. Biofouling mäter vi också. Min lilla sälsensor då, den skulle bara mäta salt och temperatur. Och vad vi gör då, jag har sett att jag har en besättningsmedlem från Svenska institutet som också är partner i projektet. Ja, den här sälsensorn kom fram. Vi tittar på den och tycker det är konstigt att det här har suttit på en säl, men ja, vi slänger väl i den då. Bandet tjockt rep genom den. Tänkte det här blir jättebra. Vi kommer ut mitt på Östersjön, vi har nattsegling mellan fredag och lördag hit. Det började oska och blixtra. Och jag då som började segla förra sommaren, jag låg inne i hytten som en skrämd Bambi. Inte särskilt roligt. Men i alla fall, den här lilla stackars sensorn som vi dessutom hade hunnit döpa till Moses, byggt en hel historia runt den. Den fixar 6 timmar i det här vädret. Sen hade den tuggat sig igenom repet. Så att Moses ligger nu på botten av Östersjön. Så jag har inte med mig den. Jag tycker i alla fall det var en bra historia. Men, forskare är bra på att hitta på. Men det här tyckte jag var liksom. Det tog priset. Ja, men du, det är jätteroligt. För det här är ju ett projekt där ni verkligen binder samman. Inte bara liksom en massa olika båtar och datapunkter, utan också individer, människor. Att vi... Ja, det är ju hela tanken att skapa... Hörs jag egentligen? Gör det, Att skapa berättelserna kring det här. För att, som jag pratade med dig också tidigare, idag så förväntas vi engagera oss och precis allting. Vi ska sopsortera, vi ska åka till någon biogradable odlare ute i skogen och köpa morötter. Och vi ska göra det och vi ska göra det. Och till sist så, jag vet inte, man orkar inte riktigt. Så det är också en tanke i det här, att koppla det till någonting som folk redan är intresserade av. Vi har 20 000 seglare i Europa som är självklart intresserade av miljön där de befinner sig på sommaren. Och vi tror också att individen kommer att spela en enormt stor roll i framtiden för vad som kommer att hända med vårt miljötänkande och hur vi kommer att gå framåt. Så därför, genom att då kunna utrusta normala privata segelbåtar för normala människor, då ger vi också dem en chans att dels bli involverade och delaktiga. Känna att de hjälper till. Det skapar ju ett ansvar bara det. Men sen också har vi tänkt, idén är ju att koppla en visualiseringsplattform, en visualiseringslösning till det här. Som gör att all den här mätdatan som vi får fram, den kommer du dessutom att kunna förstå utan att ha någon utbildning inom
klimatdata i sig. Kommer jag att se som segelbåtsägare vad jag har liksom bidragit med? Eller vad ja, det är tanken, ja, absolut. Är jag en liten blipp på en? Liksom? Det kan du vara, till exempel. Just den, vi har ju precis startat, så att det vi har fokuserat på nu, det är ju vår första forskningsbåt och det sensorpaketet. Och att dra igång så många partners vi kan nu. Och jag kan ju berätta vilka vi är för tillfället. Det är ju vi, Interactive Institute, och Imego, som ingår, vi två ingår i Swedish ICT-koncernen då, i RISE. Och sen är det Svenska Polarforskningssekretariatet och det är Svenska institutet och en reklambyrå som heter The Good Guys, som just är en sammanslagning av fyra byråer för att kunna arbeta med den här typen av projekt. Lite rädda världen-projekt som de kanske inte har möjlighet att arbeta med annars. Mm. Så det är också en spännande sammansättning av partners, för det här, jag menar, The Good Guys och Polarforskningssekretariatet, vad är oddsen för att de hade jobbat med varandra? Och vi och Polarforskningssekretariatet också. Hur kom det sig då? Hur kom ni tillsammans? Det börjar ju faktiskt med, det är Magnus Jon som heter han som är projektledare hos oss. Och det här har ju han gått och funderat på ett tag. Och det är ju så det blir, man går runt och pratar med folk, vilka är intresserade av det här. Och sen så knyts, det är på det sättet det har knutit samman. Och det har inte funnits någon, som våran värld funkar är ju att vi ansöker ju om finansiering från forskningsfinansiärer via olika utlysningar. Och det har inte funnits någon sån hittills. Men nu kommer vi ju såklart att lämna in en ansökan till Vinnovas stora samhällsutmaningar. För det här konsortiet som vi har skapat, jag tror att vi har en väldigt bra chans att göra något väldigt bra. Och det här projektet är ju, man ser liksom hur folk lyser upp när man berättar om det. För det berör alla på något sätt, även om man inte seglar. Så som jag till exempel som bor i Hornstull i Stockholm. Då kan ju jag, genom det här systemet, så kommer jag ju faktiskt att kunna se, okej, ska jag ta med min systerdotter och bada på Långholmen eller är vattnet jätteläskigt? Det kommer jag ju kunna se bara genom att titta på det här systemet. Vad säger ni? Har vi några seglare i publiken? Skulle du sätta på en sån där på din båt? Jag är Vinnova, jag ska jobba med den utmaningen. Får vi en mic till dig? Vänta lite. Det var lite spännande bara. Jag är Vinnova. Mm. Jag ska jobba med den utlysningen i höst. Jag ska segla på Jörnimön hela vintern. Så jag är jävig, så jag kan inte. Nej, då ska inte du säga något. Ni kan inte skicka till oss, för Vinnova kan inte sponsra sina egna anställda när de ska ut och segla. Oh. Då säger jag att du får stanna hemma. Nej, det tänker jag inte göra. Jag ska segla från Portugal till Sydafrika med början i november på Jörnimön, som har den första stora packen på sig. Ja, och den startar ju, som jag sa, dessutom i OF Offshore Race imorgon. Och den kommer att börja sin jorden runtsegling i september. Så ja, du ska ju följa med. Jag måste på i Portugal. Ja. Så först ska den runt Gotland på det här året? Först ska den runt Gotland, ja. Och sen ska den runt världen. Och sen ska den runt världen. Ja. För det är inte bara Östersjön ni har tänkt i det här. Nej, det här kommer ju bli alltså, segling, hamnstäder, rekreation, vatten. Alltså det berör ju så stora delar av världen. Men har ni inte de här datan, då vet ni inte vad det är för. Jo, visst, det finns mätdata idag med, men problemet är att mätpunkterna är alldeles för få. Okay. Och en forskningsbåt kostar otroligt mycket. Jag tror att det är Oden som kostar 20 000 US dollar om dagen. Mm. Så det är jättedyrt. Och visst, det finns bojar också, men det behövs fler mätpunkter. Och det behövs dessutom, de mäter ju på ganska stora områden. Tänk dig att alla seglare i Stockholms skärgård skulle ha sensorer. Du skulle få en otroligt bra koll på hur det ser ut i Stockholms skärgård. 4000 apropå Östersjön. Kolla, det där ska jag segla hem i. Ja. Man ser inte briggen längre. Säger bara det. Vi avundas det inte. Men jag skulle vilja vidga diskussionen och också bjuda upp Marcus Bylund. Därför att det känns lite grann som det här sättet ni tänker på att placera ut sensorer, att involvera medborgare, att få liksom delaktighet i forskningen som det egentligen är här, i utvecklingen. Det är ju någonting, du har ju jobbat med det här med, vad ska vi kalla det för, stadsutveckling, samhällsbyggnad med Norra Djurgårdsstaden. Och det är lite liknande projekt, berätta lite kort.